Hur ser världen ut om man är en av de nya specialdesignade kundvagnarna på Nya Väla? Vi var tvungna att kolla in nya köpcentret. Och vad bättre än från en kundvagnsperspektiv? Medan vi trallar på kan vi passa på att dela med oss av lite information. Idag öppnar alltså Nya Väla som ska ge 800 nya arbetstillfällen enligt ledningsgruppen. Med sina 40 nya butiker kommer det sammanlagt finnas 180 butiker på Väla nu. Oj, vad är det där för läckra bakelser som det dras omkring på? Vi följer efter. Vad är detta? Detta är världens första gräddbulleria. Vad är det? Det är massor av gräddbullar som att vi har gjort med inslag utav olika smak. Var där vi använder riktig frukt. Vi gillar det väldigt mycket gräddbullar. Och tänkte att vi kanske kunde ta det här till nya höjder. Är det sant efter två nej att du kom hit med gräddbullar och tryckte på chefen för Väla? Absolut. Jag försökte och försökte igen. Och sen har jag ju varit ganska envis när man vill någonting. Så att vi står här idag. Och här har vi så världens första gräddbullerie. Men för den som inte vill vara fullt så onyttig, men har tröttnat på Hugo Boss och diverse italienska kedjor som för första gången rör svensk mark, rymmer istället ett restaurangtorg tre gånger större än det förra. Vi passar på att prova maten. Och nog var den god alltid. Min egen favorit för dagen blev greken, som för övrigt drivs av en serb. Och vill du vara ännu nyttigare kan du besöka Naked Juice Bar. Där är de inte, som namnet antyder, nakna, utan istället rosa. Australiensaren bakom, Stephen Collier, är inspirerad av juicebarerna på hemmaplan. Och här är den 14:e han öppnar i Sverige. Och här kan även en glutenallergiker eller en mjölkallergiker som jag själv få en specialdrink. Och det verkar som det mesta med Nya Väla är väl uttänkt. Och det borde det nog vara. De har ändå haft 10 år på sig att förbereda för den här dagen. Ja, men man kan se här i golvet och i taket och även i kupoler. Vi har ett formspråk som vi använder på Väla och det formspråket återskapas också i vår kundvagn. Vad kostar sån här kundvagn? Den kostar 1490 spänn och den är jättedyr, men den är fantastiskt snygg och den är bra. Ja, bra. Det skriver vi under på efter dagens rundtur.